Hej och välkomna. Jag är snart klar med vår leagues. Clan Games är klara. Vi är i en bra klan. Vi får alla procenterna. Och klar vår leagues är om 4 dygn. Vi hade en riktigt bra runda förra gången, men vi hade otur att vi inte gick upp. Nu har vi inte riktigt lika starkt starka arméer. Tänkte uppdatera lite. Jag uppgraderar för fullt bomber och de sista Archer Towers. Det är inte så mycket kvar, det är Builders Hut, Archer Tower och sen lite bomber. Skapat en ny armé. Kan kolla på den. Dragon Raider, Lava Hound. Fast jag har lite fotfolk bara för att jag, de andra vill inte ha flygarméer, så jag kan inte donera annars. Håller på att uppgradera Lava Hounden till den högsta. Sen Blippen kör jag då med ballonger som åker in i mitten och plockar Clown Townen då. Och vi kan ju kolla på Clan Games. Där får man lite guld. En snabbar på byggandet, en snabbar på uppgraderingen. Sen kommer jag att ta mur. Sen lite mer pengar. Och sen uppgradera allt. Och sen blir det bygga snabbare och Dark Elixir. Då kan jag uppgradera min Barbarian King som jag har kvar då. Kolla, vi är 67 på Barbarian King, alla andra är maxade. Och sen är jag nästan på väg att maxa ugglan här då. Den går upp till 8 där. Det är ju 10 som är max här. Och sen är det 2-5 då. Så den blir ju klar till Clan War Leagues. Ugglan då. Ska vi se här. Vi har ingen armé på ingång. Nej. Så det var inför Clan War Leagues då. Att det kommer att bli tufft. Fast vi ska kolla lite här på klanen. Ja, vi har ganska duktiga krigare. Jag har rasat lite i rankingen. Jag tror det blir tufft att gå upp. Så jag tror att vi får nöja oss med den nuvarande divisionen vi spelar i. Tack, Kay.